Han får två lägen. Första läget så tog jag fel beslut. Jag nickade istället för att lägga med foten. Sen några minuter efter fick jag det här läget så då incidenten skedde. Och då så jag får en jättefin passning av min lagspelare. Ska bara bredsida in den. Och så kommer målvakten ut med knät. Och alltså såklart, man blir ju rädd liksom. Och backen bakom är väldigt tätt in på. Och så blir det som att mitt ben kan inte gå någonstans. När det hände, när själva incidenten skedde, så alltså jag kände direkt att det var någonting mer än bara typ en styrkning eller någonting. För att det var så här. Jag hade inte typ, jag tror inte jag hade fått tillräckligt mycket adrenalin för att det inte skulle känna så mycket. För det hade bara gått 6 minuter. Så det gjorde skitont. Alltså jag hann tänka på typ så här att det gjorde skitont och att jag skulle behöva vara borta. Om man tänker allt värsta, jag tänkte korsband eller någonting, jag vet inte. Jag tänkte att det här kommer, alltså nu, jag kommer precis till Häcken, skulle börja träna, skulle börja spela matcher, lära mig mer, utvecklas. Men att jag skulle liksom behöva ta en paus, eller så här, att det skulle bli paus på det liksom ett tag. Och det känns ju bara segt liksom. Alltså jag, efter några veckor så hann jag ju smälta det. I början var det typ tufft för att jag hade inte smält det efter 2 veckor. Och så bara, när man bara ligger i soffan med högt, alltså hög läge, så känner man ju okej, du är skadad, det är någonting så här seriöst typ. Och då insåg jag det. Och även när folk typ säger så här, hur mår du och sånt där, alltså så här, så i verkligheten, inte bara när man skriver, för det såklart fick jag mycket stöd och så här fina sms liksom. Men alltså i verkligheten, då inser man verkligen så att okej, du är skadad på riktigt. Men ja, så jag har bara gått till skolan, tränat, rehabbat liksom. Alltså jag vet inte om man lever utan fotboll, men ska jag. Så det är ju fett segt, sanningen. Alltså jag försöker bara se det som att det är Guds plan. Mer än att så här, beskylla någon eller beskylla mig själv eller något sånt där. För att det blir bara negativt. Och jag försöker alltså, det finns ju massa människor som har varit skadade och det är inte den första människan i världen liksom. Och jag ser ju hur de så här, hanterar det. Och oftast, om man är positiv så blir det bättre. Så jag försöker vara positiv, försöker inte se negativt. Jag gör bästa situationen. Inte mer jag kan göra liksom.